Friesen alltså, för att tävlingsmatchen här för sitt Leksand. Det var David Ostrin som inledde målet för den första perioden. Ja, han fick koll på Salin och viktig ledning för Leksand för att kunna handlas ut lite grann. Och här då, Alex Friesen har gjort faktiskt sina två första, första träningsmatcher mot Färjestad i Strömstad. Men det här är ju tävlingsmatcher, det är ju ja. Riktigt. Ja, fin inbrytning här när han skapar läget där. Mm. Lång dragning, vilket gör det svårt för Salin att fylla på bort ett stolpe. Och sen så, det var ju en del utvisningar. Det är väldigt tätt. Här kommer mål i powerplay för Leksand. Skeden som står och styr in där. Bra förflyttning, skymmer Salin, ser riktigt skottet hela vägen. Hon har allsikt med skottet, Södertälje. Eller kommer det, titta här, det här är början på tredje perioden, titta. Alexander Salin är där. Ja, och sen spelar fram Brittola här. Vi ser, han är ganska säker, men en jätteräddning av Salin. Försöker verkligen samla på den första stolpen, Brittola. Sen så jobbar ju Södertälje stenhårt